Dobroveče I dobro nam došli ovde u Štokolmu, u Švedskoj. Prvi put u Štokolmu. Ne, drugi put, ali ovako prvi put po ovim povodom. Ovim povodom. Pošto naš gost govori srpski, mi ćemo ovo za našu publiku koja je ovde u Švedskoj provoditi simultano na švedski jezik. God kväll, her är med oss jurist. Srđan Aleksić från Belgrad, från Serbien. Och anledningen att han är här är egentligen för 20 år sedan, 24 mars, började bombning av NATO. Började bombning över Serbien och Montenegro, dåvarande Förenta republiken Jugoslavien. Och idag hade vi ett program som angick just den händelsen och då hade vi två gäster, en från historiska perspektivet och andra gästen det var jurist Srđan Aleksić. Vi kommer att ställa några frågor till honom och sen kommer att översätta det vad vi ställer som fråga. Srđan, ovde ste zbog ove, da kažem, pomena, sećanja žrtvama stradalim pre 20 godina, a I posle toga NATO bombardovanja Srbije I Crne Gore, tadašnje Jugoslavije. Recite mi, ja znam da vi imate I svoje lično neko sećanje na te događaje. Da. Ovako, 24. marta 1990. godine ja sam punio 31. godinu života, to je bio dan mog rođendana. Tog dana sam bio sa svojom porodicom na ručak. I moj brat koji živi u Göteborgu u Švedskoj rekao je vi ćete večeras biti bombardovani. Ja nisam mogao da verujem da jednu zemlju u Evropi neko bombarduje. Smatrao sam da neke probleme, iako smo imali probleme, mogli smo te probleme da rešimo bez rata, a rat je najopasnije sredstvo rešavanja sukoba među ljudima, postoje sporazumi, ali moglo da se reši I mirnim putem. No te večeri, kada sam začula se sirene, ja sam sa svojom devojčicom koja je tada imala mojom čerkom, 3 godine otišao u podrum sa svojom celom porodicom I odjednom je odjeknala velika eksplozija. Tog dana je te večeri u 8 sati I 15 puta bombardovan Niš, to je centar grada Niša, komanda armije koja je negde od našeg stana bila na kilometar vazdušne linije. Jedna strašna situacija I svo to vreme sam probao u Nišu, jedna strašna situacija koju želim da zaboravim. Znači, Srđana, 24. marta je tvoj rođendan? Da. Ok. I dag je Srđan födelsedag egentligen, men för 20 år sedan, 24. mars, då Srđan var satt med sin familj vid bordet och alla skulle gratulera, men honom ringde hans bror eller kusin från Göteborg, från Sverige och sa Srđane, idag kommer det att vara, idag kommer Serbien att bombas. Srđan kunde inte fatta det vad han sa och kunde inte tro att någon kan lösa något problem om det fanns någon problem överhuvudtaget kunde man lösa det via bombningen. Och det första som sprack, det hände den kvällen. Kvart över 8 samma natt när han försökte fly med sin dotter och familjen i på något sätt skyddsrum. Då hände faktiskt att just då, kvart över 8, bombades centrum av Nis. För att Srđan kommer från Nis, han bor där. Och då började för honom en minne som han vill absolut glömma bort. Dok om ovom pričam, jedna jeza me prolazi kroz moje telo. Imam još jedan ovako posljedica bombardovanja, to jest 1990. godine moj jug Srbije gde sam ja rođen, to je moje selo Buštranje, bombardovano siromašnim uranijumom I moja majka umrla od posljedica siromašnog uranijuma. Ona, moj otac I moja majka su poljoprivrednici. Tih dana su radili u polju na njivi I nekoliko puta je bombardovano siromašnog uranijuma. To je svaki drugi dan je bombardovano, ali tog dana nešto bliže, ne jedno 500 do 1000 metara
vazdušne linije bombardovani su položaj u to vreme vojske Jugoslavije i posle godinu dana oni su dobili na licu neke izrasline, lečili su se, moja majka je dobila kancer kostiju, preminula je pre 4 godine, moj otac je uspio da se zaleči, hvala Bogu i živi i zdrav. I jedno, da kažem, jedno loše sećanje u svakom smislu i ne bih poželao jednoj zemlji, nijednom čoveku na svetu da ima, da doživi ono što smo mi doživjeli, to jest ja tada sam imao 31 godinu života. Ja, medan han pratar om det här, han också kan inte undvika. Först han känner en rysning i kroppen när han pratar om det och sen ett också dåligt minne som finns när man nämner bombningen, det är att hans föräldrar var bondefolk, de jobbade på jorden. Och sen av detonationer eller bombning som bombades runt omkring gjorde att hans mor som aldrig var annars sjuk, både far och mor fick något utslag på huden strax efter bombningen och mor dog för 4 år sedan vid 65 års ålder av cancer. Det är någonting som sergeant vi absolut inte önskar något land och ingen människa att måste gå igenom eller leva med som han har gjort. Tack Gud, han tackar Gud att hans far fortfarande lever, även om han har också fått cancerbesked, men han överlevde och han fortfarande lever. Ono što me seća na 99. godinu i na agresiju koju na Srbiju izvršena je to da moje selo koje je bombardano siromašnim uranijom, to je posle nekoliko godina, od 5 posljednjih ili zadnjih nekoliko godina, došlo je do velikog broja mojih rođaka, prijatelja, da je umrlo od kancera. I ja sam advokat po profesiji 27 godina sa mojom suprugom. Imam veliku kancelariju u Nišu, u Beogradu. I došao sam, razmišljao sam o tome, počeo sam da istražujem zbog čega su moji, da kažem pre svega moja majka i moji rođaci preminuli. Došao sam u posled talijanskih presuda gde sam video uzročno-posljedičnu vezu da su talijanski vojnici boravili na Kosovo i Metohiji, da su se vratili u Italiju i posle nekoliko godina ili deseta godina došlo je do kancera kod njih, da su oboleli i da italijanska država donosi pravosnažne presude u korist svojih građana gde osuđuju Ministarstvo odbrane Italije i ono je obvezno da nadoknadi štetu. Ja isto imam nameru, hoću da podnesem tužbu, da tužim članice zemalja NATO pakta zbog uzročno-posljedične veze, zbog osiromašenog uranijuma i kancera koji se pojavio u Srbiji. Srđan har vitnat att egentligen hela byn där hans föräldrar kommer, han kommer ifrån i Serbien, och även hela regionen eller byna runt omkring har faktiskt förstörts och folk har utrotats därifrån, inte på grund av bombningen, men efter utan av effekter de bomberna gjorde på dem. Det vill säga de fick cancer och många av dem dog. Det är någonting som han lever med och han bevittnar nu 20 år efter. Samtidigt vet han, för att han håller på med juridik nu i 27 år, har sin office både i Niš och i Belgrad med många anställda jurister. Han vet att i Italien fanns soldater som kom till dåvarande Jugoslavien under bombningen. Och de, när de kom tillbaka hem, fick också besked cancer, som direkt kopplades till miljön de har varit utsatta i Serbien, i Jugoslavien. Och då anklagade sitt land, deras ministerpost som jobbar med defense, alltså försvar. Och då fick deras fall genomförde, då fick beslut att ja, landet är skyldigt att betala skadestånd till dessa människor. Sergeant försöker med all sin kraft att samma regler, samma juridik, samma lag gäller även för serbisk folk i Serbien
Och han kommer att göra att alla som har utsatt dessa, dessa människor, det folket, till den typ av lidandet och förstöring, hälsa i miljö och allt, ska sättas vid till svar. Kao advokat koji se bavi zaštitom pre svega ljudskih prava, humanitarnim pravom, ima veliki broj klijenata koje zastupam, koji su učestvovali u ratu i potražu neka potraživanja od države. Video sam da većina njih koja je preminula u posljednjih 20 godina, preminula je preko 50% od posljedica kancera, jer su ti ljudi boravili na Kosovu i Metohiji pre nego što se naša vojska pukla, kad su došli Italijani, na teritoriji koji je bombardovano siromašnim uranijom. Han just nu med sin office, sin firma, juridisk firma Alexic, har ungefär 500 fall som försöker eller söker rätt för det som har hänt dem. Att de lider av den alltså hälsosamma besvär med livshotande sjukdomar, framförallt cancer. Och det är någonting som just nu Sergeant Slops slåss för och på något sätt har bevittnat att en del av dem har redan dött. Medan de har försökt att hitta någon lösning för deras problem och han kommer att försöka hjälpa dem att komma till sitt rätta. Kao advokat bavim se ovim pravom, to jest bavim se ovim problemom 2 godine. I sa ovih 2 godine smo mnogo radili, to je od ideje kad sam saopštio jednom vašem kolegi da hoću da tužim članice zemalja NATO pakta zbog toga što su bombardovali našu zemlju siromašnim uranijumom. Ta priča pre 2 godine je bila, da kažem, skoro zabranjena u Srbiji. Vrlo malo ljudi se bavilo ovom temom, da li zbog straha, da li zbog toga što nisu imali dovoljno podataka, da li zbog toga što nismo imali neki pravni osnov, jer mnogi pravnici smatraju da ne mogu da ostvare to pravo sve do momenta dok smo dobili ove pravosnažne presude Italije, gde je utvrđena pravna praksa članica NATO pakta, zemlja duge tradicije, demokratije i kulture, kolega da kažem civilizacije. Njihovi sudovi presuđuju italijanskim vojnicima, italijanskim građanima koji su učestvovali ili boravili na Kosovu i Metohiji, utvrđuju uzročno-posledičnu vezu, što znači jedan dan boravka na Kosovu i Metohiji, da li kao vojnik, da li kao civilna misija, pošto Italijani su bili u civilne misije, dovoljan je razlog da njihovi lekari, ako utvrde u telu prisustvo teških metala i analizom u La Sapienza Forensica klinika u Rimu, na institut za nanotehnologiju koji vam daje nalaz da imate u vašem telu prisutnost teških metala i da se boravili na Kosovu i Metohiji, to je dovoljan razlog da se vama prizna pravo na besplatno lečenje i da se prizna pravo za naknadu štete ako pretrpite tokom lečenja. Ja, i hans långa juridiska erfarenhet, och just i det fallet han jobbar nu 2 år, många har trott från början att det kommer aldrig att gå igenom för att det är så pass stor omfattande, delvis är rädsla och delvis är okunskap. Folk har inget underlag för att på något sätt ställa till rätta de stora som har gjort det. Men nu med tiden, nu är vi 2 efter, egentligen det som har hänt i Italien, att deras soldater fick bevis på det, att de har faktiskt skadats på grund av närvaro i Serbien efter bombningen. Det är någonting som egentligen ger även Serbien grund för att gå vidare med sitt fall. Om ett land som Italien, som är moder till juridik, moder till kultur, moder till civilisation, alltså allt som har skapats som dagens samhälle, åtminstone i Europa eller i världen, kan, om ett sådant land kunde stå bakom sina beslut eller komma fram med rättegången att de är skyldiga, det ger faktiskt grund till att alla andra länder som blev utsatta, vars folk blev utsatt för en sån förgiftning och förstöring, har rätt att söka sitt
pronovocet svar po delas besvær. Og det er Aleksić juristen ansvarer for. Ako znamo da agresija koja je izvršena 1909. godine na Staru Jugoslaviju, u to vreme Srbiju i Crnu Goru, a u stvari najviše uranijuma je bačeno na jug Srbije, to su četiri sela na jugu Srbije, Buštrnje, Bratslace, Biljača i Reljan i Vranje, Pljačkovice iznad Vranja, gde je NATO pakt priznao da upotrebljenicu sa osiromašen uranijum, gde je izazvana ekološka katastrofa. Ja smatram da danas na tlu Evrope imamo mesto i tu je bačeno oko 2 tone osiromašenog uranijuma, a ukupno na Kosovo i Metohiji 15 tona, smatram da imamo u Evropi žarište, imamo ekološku katastrofu koja će da traje narednih 4,5 milijarde godina. Enligt hans statistik och enligt statistik som råder, det är att just i södra, alltså utarmat uranium är kastat över hela dåvarande Jugoslavien, alltså Serbien och Montenegro. Men just 4 eller 5 städer, största Vranje och 4 städer, små by runt omkring Vranje, det är södra Serbien, vet man att amerikanerna NATO har kastat 2 miljoner, 2 toner, 2 toner. 2 toner, ja, 2 toner av utarmat uranium. Av totala 15 toner som är ihop med Kosovo och Metohija, då ska man tänka egentligen att i dagens Europa har vi stället där finns massor med den utarmade uranium som verkar fortfarande och som har 4,5 miljoner år, 3,5 miljoner godina. Miljarder godina. Miljarder, 4,5 miljarder år tills de rensas ur landet. Och det är inte någonting som angår bara Serbien och den just område, utan den kommer att, den är redan utspritt runt. 15 tona osiromašenog uranijuma je upoređenje sa 2 atomske bombe koje su bačene na Hirošimu i na Nagasaki su 1000 puta više, ili jedno upoređenje, da u Sjedinjenim Američkim Državama u Njujorku jedna nuklearna elektrana pre 20 godina ispustila 365 grama osiromašenog uranijuma i ona je zatvorena za sva vremena. Radi se o jednoj stravičnoj količini u jednom ekološkom incidentu koji je nezabeležen u novijoj istoriji, a da se desio na tlu Evrope. Srđan, juristen Srđan, vet att just de 2 toner av utarmad uranium är ungefär har styrka som 2 atomiska bomber som är kastade efter andra världskriget. Och en annan exempel som går att jämföra i mängd av den katastrofen är att till exempel i Amerika en reaktor som har funnits där har läckt ungefär 354 gram av radioaktiv uranium och den var stängt och på något sätt avslutat, alltså stängt för gott, att det gick inte längre att använda den reaktorn. Nu pratar vi om många, många, många gånger mer och det finns idag och det är i Europa. Och det är en av de största katastrofer, miljöförstörelser, som har funnits i moderna historia just i Europa. Osiromašeno uranijum koje je bačeno u Srbiji, naša država je pokušala da jedan deo i vojska zajedno sa civilnom zaštitom da ukloni. Taj manji deo je uklonjen, a veći deo je prosut po tom prostranstvu, to su šume, to su brda, to su polja, i koji je negdje između 1 metar i 5 metara duboko u zemlji. Ti metkovi sa osiromašenim uranijom, svako ima po 370 grama osiromašenog uranija u sebi, te granate, danas su u zemlji, oni polako korodiraju i polako ispuštaju osiromašeni uranijom koji zagađuje podzemne vode. A podzemne vode zagađuju Moravu, Južna Morava zagađuje Veliku Moravu i Dunav, a Dunav zagađuje Crno more, gde u tom slivu živi 10 miliona ljudi. Pa vidite o kakve su opasnosti za njihovo zdravlje i život radi.
dessa kassettbomber, bomber som sprider sig i små partiklar. Varenda partikel ungefär har 370 gram av utarmad uranium som i sin tur är i landet, och sen de med tiden bara läcker eller tar stora områden som når vatten. Vatten går till älvor, södra Morava som kommer in i stora Morava, Morava går till havet. Dunav och sen mot havet. En beräkning, fri beräkning, kan vara att det är ungefär 10 000 miljoner människor i fara tack vare den här katastrofen. To govorimo o zaostaloj municiji koji se nalazi u zemljištu. Također, kada je ta municija pogodila tenk ili bilo koje borbeno vozilo, jer tu su bila dosta borbena vozila, došlo je do eksplozije. Eksplozijom se stvara uranijumska prašina na temperaturi od 3500 stepeni do 5000 stepeni. Tada dolazi do sitno nanočestice su negde u prirodi, one su vetrovi kako su duvali, odneli su prema Bugarskoj, prema Makedoniji, čak se osetilo i u Grčkoj uranijumska prašina, znači ta radijacija, i da zagađena nije samo Srbija iz vazduha, već i Bugarska, i Makedonija, da kažemo Rumunija i Mađarska. Tako da povećen je broj obolih i u Mađarskoj i u Rumuniji zbog ove uranijumske prašine koja se polako, koja vremenom se taloži na zemlju, kroz hranu, vazduh, kako vetrovi raznose, što znači da uranijum ubija ne samo Srbe, već ubija i naše komšije ili, što bi rekli, članice Evropske unije. Det som vi berättade med de kassettbomber, bomber som sprider sig in i marken, det angår bara marken. Men ännu svårare är att den utarmade uranium, när den spräcker, den bildar också dust, alltså smutspartiklar i luften, förorenar luften i nanostruktur, alltså små partiklar som är väldigt skadliga både för människor att andas den. De kan till och med ramla mot golvet och egentligen verka precis som partiklar som är in i jorden. På så sätt, när bombningen sker, när det var aktuellt i Serbien och dåvarande Jugoslavien, Serbien och Montenegro, de partiklarna faktiskt flög vidare till grannländer, till Rumänien, till Bulgarien, till Grekland. Och det finns faktiskt statistik som bevisar att under tiden av bombningen och tiden efter har också påverkat statistiskt antal människor som drabbades av svårsjuka, framförallt livshotande sjukdomar som är faktiskt cancer, hud, lung och andra former som leukemia till exempel. Just på grund av dessa partiklar så hamnar lätt i kroppen och förstör den. Ako govorimo o Kosovu i Metohiji, tu dolazimo još do teških posledica, jer na Kosovu i Metohiji je bačeno nekde oko 13 tona osiromašenog uranijuma. I još teže su posledice, jer tu imamo tri sliva. Imamo Dunavski sliv, imamo Vardarski sliv i imamo Jadranski sliv. Jer tu imamo reke koje idu prema Dunavu, imamo reke koje idu prema Vardaru i imamo reke koje idu prema Jadranskom moru. I tu je po nama izvršen jedan in vivo eksperiment kako osiromašeni uranijum i čestice utiču na, pre svega, priroda. Prvi put je osiromašeni uranijum upotrebljen u Zalivskom ratu 1991. godine između Iraka i Kuvajta, onda u Iraku, ali u Iraku je pustinja. Uranijumska prašina ne deluje isto u pustinji i u jednoj kontinentalnoj klimi koja je kod nas, gde su šume, gde su brda. I jedan eksperiment je bio tako da sva ova tri sliva reke, te štetne posljedice osjećat će se
još na mnogo generacijama i mnogo godinama. Det som är speciellt med Kosovo och Metohija, vi pratade först om södra Serbien, det var 2 toner, men 13 toner kastades i Kosovo och Metohija. Kosovo och Metohija var intressant, framförallt mängd av utarmade uranium som har kastat där. Tack vare NATO:s bombning under 1999. Men det som är ännu svårare där, det är att förstå att det finns 3 flodriktningar. Första går till Adriatiska havet, den andra går till river Donau, Danube, och den tredje går till river floden Vardar. Och på något sätt medvetet eller omedvetet, fast snarare tänka medvetet, de visste att när de påverkar just centralt Kosovo och Metohija med den utarmade uranium, att det kommer att sprida sig vidare.